Det började som en skåkning på nedre däck. Det fyllde oss väl med häpnadens skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att fartyget sprang i ett läck. Man hade sagt oss att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Du tog fot av barnen, dina smycken och din hatt. Jag tog en tröja, jag tänkte att havet är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet börjat strömma in, såg jag en tåg, eller var det kanske en droppe vatten på din kind. Vi följde pilar som angav räddningsbåtens plats. Det var översta däck, fast egentligen var första klass. Vi var rätt många, men alla tog det ganska långt. Det var väl bara en herr från tredje klass som trädde sig lite dumt. Träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin hustru, sin dotter och sin fru. När vi kom upp på däck sa kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var visst kedjorna till någon hissanord som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Vi skålade för imperiet och för varann. Nu börjar skeppet att sjunka snabbare och dess lutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet, men vi beslöt att stanna kvar ombord. Sen lämna rottorna av skeppet för att söka sig mot land. Vi stod kvar på däcket och här var han i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satt i sjön fanns inte plats för en enda ting. Sen spel fartygsorkester närmare Gud till dig. Det kändes lite fånigt, men ändå.